Hej hej och välkomna tillbaka till det 14:e avsnittet av Car Mechanic Simulator 2014 på Rickeborg. Trevlig och alldeles angenäm söndag. Söndagen till ära då det också är Sveriges nationaldag. Ska vi ta och hoppa in i verkstaden och fira nationaldagen där faktiskt. Ja, i förra avsnittet av Car Mechanic Simulator så fick vi in den här fräsiga kärran i vår verkstad och den är full av fel och brister, i alla fall om man får tro ägaren till bilen. Uppdraget såg ut så här. I can't believe how many problems I have with this car. My engine stops suddenly and isn't reliable. Vi ska få $2,000 för besväret och vi ska find and eliminate the cause. Spontant känns det nog kanske som att det skulle kunna vara batteriet eller startmotorn som skulle vara problemet. Vet inte, kanske också det kan ha någonting med oljan att göra och luftfiltret. Men vi börjar med det mest uppenbara. Batteriet var i alla fall bra. Så där var det inte. Det kan också kanske vara sparkpluggarna, insåg jag nu. När jag såg dem. Oj, så jobbig kontroll. Jag kan inte zooma ut. Det var synd. Vi ska se nu. Nu har jag tappat bort. Nej. Jag måste titta igen. Där har vi. Jag hittade inte startmotorn, men här är den. Jag ber om ursäkt, kära tittare. Jag hoppas att det inte hörs i videon, men det är alltså någon som jobbar aktivt utanför mitt fönster här nu. Så jag hoppas att det inte stör videon. I alla fall så stör det mig, eller stör vet jag inte, men jag hör i alla fall väldigt tydligt. Men som sagt, jag hoppas att det inte hörs i videon. Men ifall ni hör något ljud i bakgrunden så är det alltså en arbetare som jobbar här utanför. Lite oklart faktiskt vad personen jobbar med, men någonting gör hen. Och jag har alltså orsaken till att jag säger hen och inte säger om det är en man eller en kvinna, så är för att jag har solen som lyser in på mig för tillfället, så jag har neddraget för fönstret. Så därför ser jag ingenting. Alltså det där såg ju ganska bra ut alltihopa, måste jag säga. Så då återstår det kanske nog bara att titta på sparkpluggarna. Och luftfiltret. För att allt annat är ju typ... Oj, de ignition wiren var dålig. Kan det vara den? Den där sparkpluggen var 95%. Så även den där. Den här sista här då, på den här sidan. 95 även... Ja, vi kan ju ta bort ignition-modulen också ifall den mot förmodan skulle kunna vara dålig. Nej, den var 95 också. Så konstigt. Very strange. Då tar vi bort på den här sidan. Den där ignition-wiren var också dålig. Kan det bara vara... Kan det faktiskt vara så enkelt, kära tittare, att det bara är ignition-wiren som är dålig? Eller är någon av sparkpluggarna också? 5 av 6 verkar jättebra i alla fall. Den här sista var också bra. Det där låter konstigt. Vi testar ta bort även luftgrejen och oljefiltret innan vi gör en slutgiltig bedömning. Men åtminstone verkar det som att vi ska ha nya ignition wires. Jag vet inte vad det heter på svenska, så därför kallar jag det för ignition wires. Så duktiga jag på bilar att jag inte vet vad den korrekta benämningen är på svenska. Nu ska vi se. Oljan, hur står det till? Den är bra. Och hur är det med oljefiltret? Kom igen. Det var också bra. Den här ska vi också skruva loss, för det har vi gjort på andra sidan också. Oj, den var dålig. Okej, så allt vad behöver vi ha nytt? Vi behöver ha nytt en ny ignition-modul och 2 stycken ignition wires. Vi ska ha V6 rear och front. Nej, vad stod det? Stod det front? Front och rear, ja. Ignition wires börjar vi med. Och det ska vara åt en V6. Okidoki. I som i ignition wires. En och två. Och sedan ska vi ha en ignition-modul också.
Bra där. Kan det bara vara så enkelt, kära tittare, att det bara är det som är problemet? För att, som sagt, allt annat verkar vara riktigt bra här i motorn. Vi ska se nu när vi har skruvat lite om kunden är nöjd. Eller om det krävs att vi gör någonting mer av. Nej, nu behöver jag... Så där behöver jag göra. Att kunna vinkla kameran lite. Bra där. Så lägger vi dit batteriet också. Och olje, kom igen. Oljefiltret och den där hatten där också. Dit med en sprillans ny ignition-modul. Det var den här som var dålig, så det är den här som vi byter ut. Så får den som var något sånär ny i alla fall läggas på den andra sidan istället. Där den var från början. Nya ignition wires ska vi ha där. Och fast med alternatorn också. Oj, nej. Jag tänkte att jag måste skruva loss vattenpumpen också idag för att... den höll jag på att glömma bort förra gången. När vi jobbade i motorn. Men den kan kanske också ställa till det, kan jag tänka mig. Nu ska vi se. Nu ska jag på baksidan och lägga dit mina tändstift. Och också ignition-modulen och ignition-wirarna. Som jag som sagt inte vet vad de heter på svenska. Så därför använder jag mig av den engelska benämningen. Så där ja. Nice. Och så där. Nice, nice. Och på med kåpan igen. Har vi bort allt? Nu har vi bort allt, ja. Tjoff. Sell. $71 fick vi för besväret. Det var allt. Nej men vad bra. Vad roligt. Vad trevligt. Vad bra. Att vi fick ett lätt första jobb idag. Så där. Vi tar och tackar för $2000 in på kontot. Och så tar vi och går vidare till nästa jobb. Och hoppas att det också blir relativt lätt. Så att vi vet vad som förväntas av oss. Jobb nummer 42 och det står så här. I bought this car cheaply but with an incomplete engine. Can you mount the missing parts and then check it on the diagnostic path? Okej, vi ska alltså först fixa bilen så att den är i körbart skick. Och sedan ska vi testa den på den där diagnostic path som vi gjorde i förra avsnittet. Den här ser ganska bra ut ändå. Men det är någonting som är... Okej, så nu kommer det såna här grejer. Det är saker som saknas. Och vi ska lista ut vad. Bland annat ett batteri och en airflow tube. Och en alternator. Så det ska vi köpa nya. Lite konstigt att bilen kunde komma hit utan ett batteri. Men kanske den boxerades. Nu hoppas jag att jag köpte rätt airflow tube så att det inte blev en V6 eller så att det inte ska vara en V6. Men det tror jag inte. Ett batteri vill vi också ha till bilen. Så det här är en helt ny typ av uppdrag måste jag säga. Så där och så där, bra där. Men det är roligt att få fundera lite själv vilka grejer som saknas. Så det. Jag tycker att det är nice. Vi ska ha en... Vad heter en sån där då? Kan vi se... Nu måste jag kolla vad... Den där heter timing belt. Då är det där ett serpentin belt som vi ska ha. Och ett helt vanligt ett. Okej. Alltså nu blir det att ställa om hjärnan lite här. Och fundera vad som är... Vad som saknas. Serpentin belt, ett helt vanligt ett. Ska vi ha. Det ska jag lova dig, kära kund. Du kommer att kunna köra så det ryker sen när bilen är klar. Sen ska vi ha sparkpluggar också. 4 stycken behöver vi. Och sen behöver vi en ignition.
Ja, kanske en ignition modul också. Eller vänta, nu var finns? Ja, säkert en ignition modul. 4 sparkpluggar, 1 ignition wire och 1 ignition modul och 1 startmotor. Det var mycket som ska fixas på den här bilen. Men vi får säkert cash också för det, så det borde vara lugnt. En helt vanlig startmotor. Spark, vi ska se nu. Sparkpluggar 1. Nå. 2. Nej. 3. 4. Och sedan ska vi ha också ignition. Vi ska till i. Ignition wires och ignition modul. Så där ja. Nu ska ni få se, kära tittare. Nu kanske vi borde ha allt efter det här. Men det var nog en hel del att fixa, måste jag säga. Nej, väntas. Det fanns en sparkplugg. Men det var 3 som saknades. Nåja. Jag såg inte att det fanns en. Jag trodde att alla saknades. Men det är lugnt. Det fixar sig. Jaha, och den där fanns också. Okej, nåja. Jag failade mig lite. Jag beklagar. Men det gör ingenting. Vi kan säkert sälja tillbaks. Vi har ju cash ändå, så det borde vara lugnt. Faktiskt. Nej, men det där borde vara allt. Nu borde första vara avbockat. Det är det. Nice. Då kan jag ta och sälja de delarna som jag köpte onödigt. Jag hoppas att jag kunde sälja dem till ett relativt vettigt pris. Vi ska se hur mycket pengar vi har på kontot för tillfället. 24 808. Det är inte fy skam. Så då gjorde det kanske ingenting att vi fick punga ut med lite extra mycket pengar. För att jag hoppas att vi fick tillbaka det, som sagt. Nu ska vi se. Nu ska vi köra på den här diagnostic path igen. Sådär ja. Då har vi gjort bromstest. Då fortsätter vi framåt. Så ska vi se vad de visar. Vi har gjort för framdäcken. Nu ska vi göra för bakdäcken. 95. Det säger mig faktiskt ingenting. Och nu skakar vi hela bilen sönder och samman, känns det som. Men det är nödvändigt för att slutföra vårt test. Vi försöker få bilen på bättre tankar. Det är säkert därför som vi skakar om den rejält. Nej, men vad bra, då har vi väl tjänat. Nu antar jag att vi har det där jobbet helt slutfört också, för att den första var avbockad redan när vi gick in för att göra vårt diagnostic path. Så nu borde... Vi har ingenting där. Nej, bra där, för att det har vi sålt. Ja, nu har vi tjänat 5000 på det där lilla jobbet. Som var relativt lätt ändå, om jag hade lyckats kolla från början att det fanns en sparkplugg och en ignition-modul. Så att jag inte hade behövt köra den själv. Köpa den själv och, vad heter det, i onödan. Eftersom det trots allt fanns, som sagt, en sparkplugg och en ignition-modul. Men jag köpte det onödigt och sålde det sen, men det gör ingenting. För att jag har mycket pengar ändå, så vi kommer inte att gå på förlust bara på grund av det. Okej, nästa jobb. The brakes on this car have completely failed. Perform a general inspection of the brakes. Please check the brakes. Med nöje ska vi titta bromsarna. Titta, titta här och titta, titta där, så får vi se. Och då antar jag att vi ska titta dem på alla däck och inte bara fram till eller bara bak till. Så vi sätter igång. Den där bromsskivan var 11. Vi byter nog... Ja, bromsdisken måste också bytas förstås, ja. Vi tar bort alla däck innan vi sätter igång och köper någonting. Bara för att kolla om alla faktiskt är dåliga. Så att det inte bara är till exempel fram till eller bara bak till. Eller bara på ena sidan som det är dåligt. Men jag kan nog nästan
tänka mig att det är lika dåligt överallt. Faktiskt. 68% var en där. Den kan vi väl kanske behålla, tror jag. Så vi behöver inte köpa alla nya. Och det är positivt. Det är nice. Den ska vara ny i alla fall. 3. Oj, den ska garanterat vara ny. Brake-disken ska också vara ny. Bromsskivan. För att den var inte alls bra. Riktigt förskräckligt dålig. Där var en brakepad som var... Men på den här sidan var det bra. Så bra. Då ska vi ta och titta vad allt vi behöver. 1, 2. Vi räknar breakpadsen först. 1, 2, 3, 4. 4 breakpads och 1, 2, 3. 4 breakdisks. 4 breakdisks och vad sa jag? 1, 2. 4 breakpads och 4 breakdisks. Okej. Det ska vi fixa. Då ska vi till B. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hej och välkomna till Räkna med Ricke. Eller någonting liknande. Nej men, det ska vi inte göra. Men det blev lite räknande där automatiskt nu. Vi kör med de nya fram till. Kanske. Det kan väl inte spela någon större roll, tänker jag mig. Om man lägger tillbaka de som var någorlunda bra fram till, eller om man lägger helt nya. Det kan hända att i verkligheten spelar det någon roll, men i spelet så spelar det nog ingen roll, tänker jag, så länge jag byter de som är dåliga. Men breakdiskarna var dåliga på alla i alla fall. Så de är det riktigt nice att få byta nu. Men som sagt, breakpadsen. Så de var... Hälften av dem var bra. Så det är nice. De var typ bara halvt använda, så de kan vi skruva dit tillbaks. Men sen fanns det förstås också som sagt de som var helt slut. Men de här är 68%, så de är relativt bra ändå. Och det börjar också vara. De är slitna, men de är fortfarande över på den bättre halvan, så att säga. Så det är riktigt nice. Vi behöver inte byta dem ännu, för att så dåliga är de inte. Nej! Jaha, oj. Måste vi köpa en ny sån där också? Det måste vi uppenbarligen. En ny brake kaliper. Okej. Det noterade jag aldrig, men uppenbarligen så var en sån också dålig. Men det fixar vi på ett kick. Så där, då har vi en ny brake kaliper också. Nu så är bilen så gott som ny. Åtminstone bromsarna. Så det är riktigt nice. Så där, ja. Bra där. Och nu har vi... ja, precis. Allt det här ska säljas. För $126. Tack så mycket. Men vi har inte slutfört vårt uppdrag tydligen ännu. Det finns mer att göra. Verkar det som. Aha, vi måste... Jag vet inte, kan det ha någonting med inner tie rod att göra också? Bromsarna, men det känns ju nog som att det bara skulle vara... Jag ska kolla för skojs skull. Den där var bra. Nej, vänta nu, kan det vara rubber bushing som ställer till det? Jag vet ju som sagt inte riktigt vad de gör för någonting, så kanske det är de som ställer till det för oss idag. 67% på dig,
67% på dig. Vi kollar dem i alla fall. Så känns det bättre sedan. Den där var dålig. Nähä. Jag tyckte att den såg så dålig ut, men det var den uppenbarligen inte. Den där då. 77. Nähä, de var bra. Nej, men så bra. Vad skönt att höra. Då lägger vi dit dem tillbaks. Faktiskt. Brakes. Finns det någonting mer som kan inverka på bromsarna? Jag tycker att vi har bytt allt. Eller kan det faktiskt vara så noga att vi måste byta faktiskt de där som var 60% också? Det kan jag inte tänka mig riktigt. Jag har svårt att se det. Vad stod det i uppdraget? The brakes on this car have completely failed. Perform a general inspection of the brakes. Jag har lite svårt att se, kära tittare, att vi skulle behöva byta bromsarna som trots allt var relativt bra. Vi har ju bytt dem som är riktigt åt skogen dåliga, men att vi skulle behöva byta de andra, det har jag lite faktiskt svårt att se, kära tittare. Vi ska testa att ta bort den här och se om den här kan ha någonting med saken att göra. Nej. Min timer visar att den ringer om cirka 4 minuter, så vi hinner i alla fall demolera bilen. Men om vi hinner komma underfund med vad som är problemet så vet jag inte riktigt. Men det får vi se sen. Kommer vi inte... Vänta, jag ska testa titta ner i motorn. Men det finns säkert ingenting här som vi kan... Inte kan det väl ha någonting med startmotorn att göra. Jag ska titta, var där är den? Vi testar skruva bort den. Jag tänker inte spontant på startmotorn när jag tänker på... Väntas, nu vet jag. Nu fick jag en snilleblixt. Klatsch. Var det någonting som sa mig att det kan det vara. Klatsch. Det kan vara klatschen som sitter, alltså klatschfriktionsplattan som sitter här inuti motorn. Jag vet inte vad den heter på svenska, så därför kallar jag den för klatsch. Men den kan det hända att den kanske har någonting med saken att göra. Så vi ska ta och skruva bort nu och se om det faktiskt är den. Och sedan om det inte är den så tror jag faktiskt att vi tar och avslutar för idag. Och så tar vi och funderar och begrundar tills nästa avsnitt av Car Mechanic. Kanske vi kommer på det. Vi får sova på saken nu i några dagar. Så kanske jag har fått en snille blixt tills nästa gång jag ska spela in Car Mechanic. Till er, kära tittare. Nu så. Nu ska vi skruva loss växellådan på denna bil. Och så ska vi se om... För någonting säger mig att det skulle kunna vara den här. Den där var 61. Den här ser också ganska bra ut om jag får säga det själv. Men vi ska se hur många procent den är. För skenet kan ju bedra. 70% och den här. 67%. Den var bra. Mystiskt. Kan det... Vi har lite tid ännu. Vi har 1 minut kvar tills timern ringer. Så jag hinner kolla... sparkpluggarna. Det är ju kanske ingenting som jag spontant skulle känna heller. 78%. 66%. 69%. Det borde väl kanske vara mer det där med att starta hela bilen. Men med bromsarna tänker jag mig kanske inte egentligen att sparkpluggarna skulle kunna ha så stor. Eller de här bälten då? Kan det vara dem? Det där var 72 i alla fall. Jag ska ta och stänga av min timer nu för den ringer om en halv minut. Så där, kära tittare. Så ska jag ta fram... Den där såg också ganska bra ut. Hur är det med vatten? Vi skruvar bort hela alltihopa på den här bilen nu, kära tittare. Och hoppas desperat att vi hittar problemet. Hittar vi inte det så blir det så pinsamt, förstår ni. Alternatorn var 70%.
Nej, vet ni vad, kära tittare? Nu har jag nog nästan slut på... Eller kan det bara... Vi kollar luftfiltret ännu innan vi tar och avslutar. Så får jag börja hela nästa avsnitt med att skruva ihop hela bilen. Ifall jag då har kommit på vad det är som är den stora boven i dramat. Eller kan det vara batteriet där? För det ser också ganska rostigt ut. Vi tar bort det också och kollar. 75%, det är inte så farligt. Värre har man sett. faktiskt. Oj, det fanns ingen olja i bilen. Kan det bara vara så enkelt? Men det stod ju om bromsar. Det stod inte om problem med att starta. Så jag tänker mig kanske inte riktigt det heller. Aha, vi måste byta olja. Men är det faktiskt då... Nej. Vi måste byta olja för den här oljan såg inte bra ut. Så det måste vi göra i nästa avsnitt. Jag tror faktiskt som sagt att vi sparar det tills nästa avsnitt, kära tittare, innan vi tar och sätter igång med att byta olja. För att vi har redan spelat in i cirka 25 minuter redan. Så jag tror faktiskt att vi tar och avslutar här och nu, kära tittare. Nu när vi har skruvat sönder den här bilen nästan helt och hållet. Med de välvalda orden så har det nu blivit dags för mig att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Och sedan vill jag också passa på att säga så här, kära tittare. Vi kommer att träffas igen faktiskt nu på onsdag den 9 juni 2021. Och på onsdag står det nu, kära tittare, i mitt schema att vi ska ta och spela lite Euro Truck Simulator 2. Det har blivit dags för det 166:e avsnittet av Euro Truck nu på onsdag. Och vi ska ta och hoppa upp i lastbilshytten och bege oss från Felixstowe i Storbritannien där vi stannade senast. Och det gör vi alltså nu på onsdag. Car Mechanic Simulator är alldeles snart tillbaka också på kanalen igen. Det kommer att komma... Jag har planerat faktiskt att släppa 2 videor till av Car Mechanic under juni månad. Om ni vill se närmare datum på när de videorna släpps eller någon annan video under juni månad så kan ni absolut ta och kika in schemat som finns länkat på min YouTube-sida under omfliken. Så det rekommenderas varmt. Men ja, som sagt, tack för att ni har tittat. Jag vill också passa på att önska er en riktigt fortsatt trevlig söndag och en bra början på nästa vecka så träffas vi på onsdag klockan 14:00 i Sverige och 15:00 i Finland. Tack för idag, ha det så bra, tji nixen och hejdå!